Det är ju inte helt ovanligt i Melodifestivalsammanhang att det är någon som kommer ut ur garderoben. Men jag tänker idag försöka komma in i en garderob. Hej, jag heter Anna. Jag kommer från Sveriges Television. Jag undrar om du har något glitter, Anna? Så här nu bara. Här i garderoben. Nej, okay. Jag bor i en etta då. Så att... Är din kille plit? Nej, jag är tillförordnad kriminalvårdsinspektör som det heter. Okej. Okay. Mm. Och hur mycket glitter har en sån hemma? Den kanske. Men detta är ju helt otroligt. En svart klänning utan rygg så? Nej, inga poäng. Okej, okay, den är fin på. Den är väldigt fin, men det skulle vara Lotta Engberg, men den, nej. Jag är ledsen, okay. Den är ju inga slagpoäng, nej. Får jag titta i din garderob? Ja, det kan man väl gå. Det här är 30 poäng bara. Ja, ja, visst, det här är jättehögt. Ja, det är strålande. Jag får ingenting för fejkusen. Jo, i slagsammanhang kan man få jättemycket poäng. Ja. Jag undrar, har du möjligtvis några paljetter eller något glansigt eller... Nej. Ingenting i garderoben? Nej. Jag skulle inte kunna få komma in och titta i din garderob? Nej. Det är du säker på? Ja. Okej. Det blir ett minuspoäng där. Okej, men tack! Inte en liten grej. Nej. Det här är din slagerslips? Typ. Hej, jag kom från Melodifestivalen. Jag undrar om du har något glitter hemma? Vi har ju en liten topp här alltså. Oj. Då ska vi se om jag kan göra ett överslag. Då har vi alltså... Den fick ju höga poäng. Och så har vi leoparden. Och så hade vi den där. Och så byxorna och tofsen och... 176 poäng! Först knackar man dörr, sen tittar man i garderober. Nu är det dags för mig att räkna poäng. Okej? Okay. Är ni beredda? Okej, det är dags att summera. De boende på Östra promenaden 44 har kommit upp till 1256 glitter- och glamourpoäng. Grattis!